Hejsan allihopa, LaxTon här. Idag ska vi köra spöken på bild, del nummer 3. Då var det som sagt dags igen för spöken på bild. Och den här gången kommer vi faktiskt köra 5 stycken bilder. Vi har kört tidigare de 2 senaste avsnitten, har vi kört videor som har kommit in, men vi får fruktansvärt mycket bilder. Mm. Så att nu tänkte vi analysera dem, och det blir lite speciellt. Yep. Bilder är ju lite svårare, i och med att de är ju oftast lättare att manipulera. Men som vi sa förra veckan, så förutsätter vi att ingenting som skickas in är manipulerat eller fejkat på något sätt. Precis. Så att vi håller det rent och så försöker vi hjälpa er så gott det går. Ja. Och precis som förra veckan och den tidigare veckan, så bedömer ni också vilket ni tyckte var bäst. Precis. Så det blir 5 bilder, vi startar med bild nummer 1. Bild nummer 1 är då inskickad av en som heter Jim. Det här är ett foto som blev taget i Thailand 2013 på en rockklubb. Så att vi kikar på det för att se vad vi tror att det kan vara. Där ser vi ju vad de har ringat in. Och de tror väl att det ska vara ett ansikte där, va? Ett ansikte. Om man tittar på det lite snabbt så ser det ut som att det är en huvudform. Öga, näsa, mun ser man ju allt rätt så tydligt. Och ja. Om du markerar ser man ju ögonen är ju då lite som streck. Ja, precis. En ganska stor, sur mun ser ut också. Så om vi tar den här bilden så har vi den lite zoomad och lite ändrad, lite färg. Så har vi den här. Och vad tror du att det här kan vara? Ja, det är ju jävligt svårt. Om vi går tillbaka till huvudbilden där, så om vi tittar på lite grann på den andra bakgrunden som är runt omkring här, så kan man nästan se att det är ju massa streck uppe. Det är säkert någon sån här discoljus, laserljus uppe i taket här. Så en tanke jag har, det är väl att det kanske studsar på något bra sätt och så att det blir lite delat. För det är ju delat här också. Det är ju mellanrum mellan ljusen. Så det skulle lika väl kunna vara att strålen fortsätter och delas på något vis, att det blir just en bra formation till ögon till exempel. Precis. När man tittar också så kan det ju vara något bollaktigt som är precis där som det studsar på. Precis, i formen kan det ju vara någonting runt i taket som hänger ner från taket också. Nej, men den är häftig. Häftig, men svår att analysera den. Den är ganska blurry också, den är inte riktigt, riktigt tydlig. Nej, precis. Och vi människor funkar ju så också. Vi vill ju se öga, näsa, mun som vi har blivit inmatat sedan vi var barn. Just det. Så vi vill ju se en sån matrix nästan på allting man tittar. Mm. Så vi får ju det, vi har öga, näsa och mun. Och det kan vi säga till många som skickar in bilder, att det är oftast det man ser på bilder, att man ser ansikten i mycket. Och det är för att, som Niklas säger, att det är vår hjärna inställd på att känna igen någon som tittar, alltså ett ansikte, och det är det vi känner igen. Precis. Som är vanligast då. Men ja, vad tycker ni om bild 1? Kommentera i fältet. Vi kör bild nummer 2, inskickat av Emily, och det är hennes lillasyster som tog den här bilden. Och när hon tittade igenom de här bilderna så blev hon helt förskräckt på det hon fick. Hon började till och med gråta när hon såg bilderna. För det som vi ser till höger här i bilden, det fanns verkligen inte där. Så vi tittar på det. Och det är det här. Och det är det, ja. Och återigen så är det här med ansikten. Och det ser ju skräckinjagande ut i ansiktet. Det ser ju inte trevligt ut i det ansiktet. Nej. Det ser lite demonaktigt ut om man tänker på det som finns ritat i böcker och sådär, man tittar om andar och demoner. Ja, precis. En liten zoom på det, ja. Så har vi ju, det är ju nästan man kan se pupillerna här också. Ja. Så den är ju rätt läskig. Men som sagt, den är väldigt svår, tycker jag. Vad kan det vara? Avspegling, kan det vara en kudde? Jag tänkte först att det var de här, det finns ju sådana här vaser av sådana här kända designer som har ansikten. Jag vet inte om ni har sett dem, finns i olika affärer. Där har de ju just ansiktsmålningar som är typiska motiv. Ja. Men de här säger att det inte var någonting sånt, utan det här dök upp på fotot. Svårt. Återigen svårt. Det ligger ju någonting som är här. Ja. Så man vet ju inte om det är, kan vara en kudde med en kvinnoansikte på också, som blir väldigt konstigt. Och vi har ju ett blänk här. Ja, precis som att det skulle kunna vara en kruka eller någonting sånt. Precis. Så, vad tycker ni om bild nummer 2? Kommentera det om ni har någon annan typ av förklaring på det. Utav 3. Vi kör nummer 3. Nummer 3 har vi inte så mycket information om, mer än att den är inskickad av Gustav, och han fotar det här. Han har egentligen fotat sin telefon, och det här gjorde han när han var rätt så ung tydligen. Mm. Så vi ska se på den. Som ni ser, det är ju telefon i bilden här. Och det han
pratar om, det är väl just det här som kommer upp. Som en liten gestalt eller figur. Ja. Inte så värst hög om man tänker på att det här är dörrpartiet. Så är det ju någonstans lite barnaktigt nästan ser det ut att vara. Ja. Men om vi tittar igenom möjligheten, vad tror du att det kan vara? Jag skulle vilja säga... Sängstommen. Ja, precis. Om man har en sån kula kan det vara. Men det kan ju även vara... Zoomar in den lite grann. Så har den ju en liten hals. Och det har ju fortfarande det här man letar med öga och näsa och mun. Att det ser ut som att det går förbi. Det ser nästan ut som en alien tycker jag. Ja, och tittar du på så har den till och med... Den har till och med en till skugga som följer det partiet. Om det nu skulle kunna vara en sängram så att säga... Mm. Så har vi även det. Eller om det är någonting framför. Men det är ju också, det har med rörligheten, med optiken på kameran gör också. Det också. Det har blivit en släpig bild. Den är väldigt pixlig också. Så den är ju svårbedömd. Men som säger, den ser nästan lite alien-aktig ut. Ja. Men man ser det, allting är lite blurrigt. Men det är som sagt, jag vet inte hur det såg ut i hans rum. Nej. Har vi en dörrkant här, en kant som går så och den går upp så. En sängknopp där. Sängknoppen. Så det är... Den är lite speciell. Men det är ofta sådana här bilder man får lite släpigt och då dyker upp andra saker i den. Men är det inte en sängknopp så är det ju ganska intressant ändå. Ja. Coolt. Japp, den var häftig. Så, vad tycker ni om bild nummer 3? Kommentera vad ni tror att det är. Så går vi vidare till bild nummer 4. Ja. Bild nummer 4 är inskickad av Sofia. De är på Gimo Herrgård 2016. Det är ett bröllop de har haft där. De springer ut med brudgummen och ska ta en liten selfiebild. Och det var bara de två i bild, lite folk bakom den här bilden också. Men håll utkik då till höger i fotografiet, får ni se vad som dyker upp där. Mm. Och där har vi det. Ser nästan ut som, det ser ut som en tjej. Ja. Kan vara ett pannband eller någon form av hårfäste, som det svarta partiet. Där. Nej, men. Vi tittade igenom innan och såg också att det kan vara till och med en huva, trodde du först att det var. Mm. Eller så är det hår, om det här nu är pannband så är det här håret. Återigen, öga, öga, näsa, mun. Och lite skarpare ansikts uttrycken då. Och här har vi också en lite blurry bild, men också även att fokusen ligger på de två personerna närmast. Och då blir ju även de personerna bak till här blurriga. Just det. Och så har du ett motljus på ljuset här som gör att det blir lite speciellt. Skulle det kunna vara någon form av så här dubbel exponering av bilden? Kan det också vara, det kan... Nej, det tror jag inte. Den är nog digital, så jag tror inte den är dubbelexponerad så. Men det är ju det, om någon har gått förbi precis och tittat in och de inte tänkte på det. Jag tänkte ett tag om den här personen som är i bakgrunden, om den är lik personen som står här. Men det är ändå inte riktigt. Nej. Det som är intressant med den här bilden också är att man pratar om, just på Gimo Herrgård, så pratar man om just om ett herrgårdsspöke som heter Sofia, alltså samma som hon som tog kortet. Mm. Att man har sett henne gå just i korridorerna där. Så de har ett känt herrgårdsspöke där faktiskt. Och även en bild på det som ni ska få se här. Och här är hon. Här är hon då som är i bild. Precis. Där har jag lagt på henne på henne där. Ja. Det är lite häftigt. Man ser hon har ju någon form av slöjaktigt. Håret mörkt. Mm. Det är svartvitt fotografi i sig. Ja, precis. Ja, men det är en ganska spännande bild faktiskt. Den är rätt häftig. Men jag skulle nästan vilja säga att den här ser mer nutid ut. Ja. Än dåtid. Det känns som ett om man tittar till ett pannband. Ja. Eller ett hårband, så ser den ganska modern ut. Mm. Men om vi tittar på själva, vi har en ljuskälla som kommer in från sidan här. Här slutar hon hennes kropp lite grann. Ja. Och då blir det ju också att det är ljus mest troligast. Men jag tror det är säkert någon som har passerat. Det är min åsikt. Jag tror det är någon som går förbi. Som de inte tänker till på. Som de inte tänker på. Så det finns återigen flera möjligheter här. Allt lite svårare med bilder som vi sa. Men vad tror ni om bild nummer 4 här? Vi går vidare till nummer 5. Bild nummer 5 här då, den är tagen av en som heter Anna. Det är midsommar 2013 och det är i Helleforsnäs. De fotar ett hus och de har även pratat med ägaren i det huset. Som de har berättat att det har hänt lite konstiga saker i huset. Men de har aldrig lyckats fånga någonting förrän de... tog det här fotografiet då. Där har vi två bilder. En minut mellan bilderna. Ingenting i fönstret till höger. Tomt. Men om man tittar då till fönstret till vänster där, så uppfattar man någonting högst upp i den sista rutan där. Där. Det är där då. Där. Tittar man så här snabbt. Först tyckte jag att det såg ut som att det var två ansikten. Det här var ett litet barnansikte. Mm. Den ser man där öga, öga, näsa, mun. Och formen på ansiktet. Och att här är också ett till ansikte.
på en till liten pojke. Som man ser öga, öga, näsa, munnen. Så att de står jämte varandra. Om du går till nästa bild och du trycker på pilen där. Här är det inzoomat nu och förstärkt. Nu ser man ju lite andra saker där på bilden. Nu börjar vi se att det är någonting annat i bakom där. Vi får, men då börjar vi se, här har du ansikten överallt. Om du tittar nu. Precis. Du får ansikten överallt. Du har merged, alltså ansikten som har gått ihop med varandra och allting. Ja. Men det skarpaste är ju där. Ja, du har till och med ansikte här uppe. Precis. På en äldre. Och det här är svårt för äldre fönster framförallt. Ja. Även på nya fönster, mycket äldre fönster. Vilket det här ser ut att vara. Så har du ju så att glaset inte är inte riktigt jämnt på de här. Det är buckligt och det är och så att det hamnar bara, är du i rätt vinkel, har rätt ljus och rätt förutsättningar så kan du få de här ansiktsliknande sakerna just i fönster. Man kan ju se lite skillnad på bilden här också. På den till höger, hur mycket skarpare den är. Och mer tagen rakt framifrån. Rakt framifrån och den är tagen lite mer sned. Så har kanske blixten träffat lite grann i de här skavankerna i fönstret. Mm. Och då får du också den här matrixen som man kallar det. Ja. Att du blir lurad eller du letar helt enkelt efter ansikten. Du ser ett ansikte. Ja. Så troligtvis är det här en naturlig förklaring. Men det förklarar ju inte vad ägaren känner i huset i och för sig. Det är kanske något helt annat. Precis. Men vad tycker ni om bild nummer 5 och den sista bilden här? Kommentera i kommentarerna vad ni tycker om dem. Precis. Och vilken tycker ni var bäst? Ja, så skriv vad ni tror, för det är jätteroligt att få in era tankar och sånt över de här. För vi läser alla era kommentarer och tycker det är riktigt häftigt. Mm. Många bra teorier och jag tycker det är bra. Dela med dem. Gör det. Så om ni inte prenumererar på våran kanal så passa på att göra det nu så missar ni ingenting. Så att, ja, då är vi tillbaka i nästa vecka i våran serie Spöken på bild.